Det är dags nu. Annars blir livet kort. Kom igen nu! Kom igen! Pushen! Det här var nog det värsta jag gjort hittills. Fan vet de hur jag har haft det. Det är verkligen små, små fjädrar som blir hela hönan. Packade väskor. Alla kommer inte att återvända till slottet. Biggest Loser. Säsongspremiär 8 april på 7:an. Och TV4 Play.